Om du en gång i livet fick chansen att göra en helt egen tröja, hur skulle den då se ut? Hur svårt kan det vara? När du väl har gjort en tröja, hur stor är då chansen att du vill göra en till? Födde produktionen av en tröja nya idéer till hur en tröja kan se ut? Vem är det egentligen som syr alla kläder som hänger i affärerna? Och hur kan det vara så billigt? Det tar ju bevisligen en stund att sy. Och sen ska någon odla bomullen och framställa själva tyget. Vi kanske borde ställa den frågan lite oftare när vi handlar. Det är en väldigt speciell känsla att ha på sig en tröja som man har sytt själv. Men det är faktiskt ännu roligare att sy och ge bort som present. Hur svårt kan det vara? Det här är arbetsgången för hur du syr din t-shirt. Titta sedan noga på de detaljerade instruktionsfilmerna. Välj ett mönster, antingen ett färdigt eller ett som kan skrivas ut. Rita av det och lägg till sömsmån direkt på pappret och klipp ut. Lägg ut mönstret trådrakt på tyget och klipp ut. Ställ in en elastisk söm på din symaskin. Börja med att sy axelsömmen. Klipp ut en remsa till halskant och mät hur lång den ska vara. Sy fast mudden eller kantremsan i halshålet. Sy i ärmarna. Det finns tre olika sätt beskrivna. Med låg ärmkulle,
med hög ärmkulle eller raglanärm. Sy ihop t-shirten i sidan. Tricket med att få det snyggt när man syr i töjbara tyger är att nåla tätt. Folla nederkanten och ärmarna med tvillingnål, zigzag eller någon mönstersöm. Hur svårt kan det vara? T-shirten är klar. Glöm inte att märka den så att det syns att det är din, bara din, bara din.